Hej, jag heter Johan Falk. Jag tänkte visa ett verktyg som heter Course Planner som man kan använda för att planera och uppdatera kurser man håller. Lektioner, kurser och grejer. Det här är ett steg i ett verktyg jag håller på att bygga. Det är inte alls klart, men jag tänkte att jag vill visa hur det ser ut så man kan få lite feedback och sådär. Om du är tekniskt intresserad så kan jag berätta att det här är en modul som hör till ett system som heter Drupal. Och det är roligt och sådär. Jag höll på att jobba med det innan, det var skitkul. Nu är jag lärare istället och jag använder Drupal för att göra undervisningen lite lättare. I alla fall. Man använder det för att hantera kursplanering och sådär. Jag tänkte visa hur det går till. Det går till så här. Nu är allting på engelska, det är översättningsbart och sådär. Som sagt, det är work in progress där. När man håller en kurs så börjar man med att skapa en course outline, någon form av skiss på hur kursupplägget ska vara. Här kan vi kalla den här för min mattekurs. Jag är mattelärare. Här kan vi sätta in en beskrivning, en sorts beskrivning. Och hej, här nere står det häftiga saker. Jag ska faktiskt ta bort. De struntar vi just nu. Bort. Så. Här är mitt upplägg för kursen, min mattekurs. I den här mattekursen så kommer jag ha ett antal avsnitt. Som kanske handlar om kapitel i boken eller andra saker som jag tycker är viktiga. Vi kan börja med repetition. Sen har vi ekvationer och funktioner. Sen så har vi linjära funktioner. Sen så har vi andra gradsfunktioner och så vidare. Och jag tänker att repetition, den ska vi lägga kanske 3 lektioner på. Kan jag skriva på det här viset. Ekvationer och funktioner, det kommer vi lägga 6 lektioner på. Linjära funktioner är viktigt, vi lägger 8 lektioner på det. Andra gradsfunktioner är knepigt, så vi lägger 8 lektioner på det också. Vad vet jag. Lägg till. Då får jag upp det här på det här viset. I bakgrunden så skapas det lite extra grejer och sånt där. Sen så står det repetition, 3 ekvationer och funktioner, 6 och så vidare. Så, här kan man vara klar med sitt kursupplägg om man vill. Man kan gå in och redigera de här, ge mer beskrivning och sånt. Det kommer jag till senare. Sen kommer man till att faktiskt hålla en kurs. Då handlar det inte bara om kursupplägg utan när man har lektioner och sånt där också. Och då tänker jag att man gör på det här viset. I alla fall i det här verktyget. Låt den här fliken vara öppen. Öppna en ny flik. Och sen så säger jag course offering. Det är alltså en faktisk kurs som ges. Den får heta min mattekurs våren 2013. Här kan man ge en beskrivning. Lalala. Scrolla ner och spara. Så. Här har man redan nu fått ett schema eller en kalender. Som man kan exportera till olika format. Men det finns inga lektioner i den. Och det ska jag visa hur man kan fixa. Om man går till fliken här som heter administrera. Så får man, kan man skapa lektioner. Vi kan börja med att skapa en första lektion. Det här är lite kinkigt verktyg just nu. Det ska bli bättre. Men principerna är här ändå. Den 7 januari, jag tror att det är en måndag, klockan 08.20. Man kan tycka att sekunderna här kanske inte är helt viktiga. Lägg till här. Då får vi upp någon form av lista med de lektioner vi har. Eller en tabell med alla de här. Vi kan tänka oss att vi har en till. Det där är en måndag, kan vi se här. 01. Ja, varför inte ha onsdagen här? Det är väl bra. Onsdag klockan 10.25. Då börjar en lektion också. Lägg till. Och sen så har vi dessutom på torsdag eftermiddagar. Så varför inte lägga till 2013.01.10. Klockan 14.10 börjar den lektionen. Så. Så ser en typisk vecka ut för mig. Och det här kommer hålla på till slutet på maj, kan vi säga. Då kan jag göra så här. Välj alla de här 3 lektionerna och sen så säger jag repeat until. Och sen så säger jag repetera till slutet på maj igen. Det vore så mycket trevligt om man hade någon kalender man kunde välja härifrån. Men jag har inte fått in det ännu. Det kommer. Slutet på maj, det är alltså 30 maj på det här viset. Next. Då rasslar det till här och sen så säger den. Wow, vad många lektioner du har. I den här långa listan så är det kanske inte jättelätt att se vad det här är för någonting. Men vi har här kalendervin som vi såg innan. Nu är det här december, där har vi ingenting.
januari. Här ligger det nu lektioner. Och varje lektion här är en grej som man liksom kan gå in och redigera för sig. Om det visar sig att den här lektionen. Nu ska jag nog inte klicka på den för han har vi helt fel tror jag. Nej, det gör vi inte alls. Den här var rätt. Ja, whatever. Om den inte ligger rätt. Så, då kan jag, om jag vill, bara gå in här och klicka på en lektion. Och säga att den här lektionen är inställd. Eller den här eller ligger någon annan tid. Eller sådär. Gå tillbaka ett steg. Så kan vi se. Gör man faktiskt ännu lättare från kalendern in, säger jag. Här kan vi flytta lektioner mellan olika dagar. På det här viset. Om det skulle behövas. Så man kan ta bort lektioner som försvinner. Man kan lägga till enstaka lektioner och sånt där. Det tänker jag är fiffigt för schemat är ju jättebra att ha. Det där ser jättekonstigt ut. Jag har fått ett slutdatum. Som är helt fel. Ja, betaversion som sagt. Okej. Okay. So far so good. Det här liksom, du kan skapa lektioner och form och stämma med det du vill. Sen kommer det som jag tycker är fiffigt. Är någon sak jag tycker är fiffigt i alla fall. Och markerar alla de här. Och sen så säger jag, fyll de här lektionerna med mitt kursupplägg. Klick. Och sen så har jag gjort några här i bakgrunden. Men jag hade min mattekurs här. Next. Och så rasslar det till igen i bakgrunden. Och så har den fyllt här. Repetition. 1, 2, 3. Ekvationer och funktioner. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Linjära funktioner. 1 till 8. Andra grads funktioner. 1 till 8. Och sen har vi tomma lektioner efteråt. För de har jag inte planerat någonting för. Verkar det som. Och igen. Går vi till kalendern. Så finns det samma saker här. Ah, och nu är den här länken trasig. Okej, okay. Man ska klicka på den här så hamnar man på avsnittet för det här. Får se om jag kan visa. Alla de här, om vi säger ekvationer. Vi tar repetition förresten. Har fått en egen sida där man kan lägga in instruktioner och grejer. Ska jag kopiera lite text här. Så kan vi se bättre hur det ser ut. Så här kan man ha instruktion till sina elever. Jag tänker fixa så man kan ladda upp filer och ha länkar och grejer här också. Men det finns inte på plats än. Det är liksom, det kommer senare. Det är tänkt att man då kan från sin, var har vi kalendern här? Från kalendern så kan elever klicka på en sån här grej. Nu har den här helt fel. För den här adressen är helt galen. Men då så ska de då komma på beskrivningen här som berättar vad är det för någonting jag håller på med i det här avsnittet. Vad förväntas jag lära mig? Vilka sidor i boken är det? Vilka länkar ute på nätet kan jag använda? Och sånt där. Yes. So far so good. Det finns ett par saker till jag vill visa. När man administrerar sina lektioner här. Vänta, jag kan visa den här först faktiskt. Den här kalendern är ju fin och så, men det finns en grej till om man vill skriva ut saker och ge till sina elever. Nu ser det här fortfarande fult ut som stryk, men principen finns här. Den säger vecka 2 så har vi måndag, onsdag, torsdag. Så jobbar vi med repetition. Här har vi den texten jag la in om repetition. Här ska man kunna då se andra saker, länkar och sånt där. Dag 2 och 3, eller pass 2 och 3 vi jobbar med repetition så skrivs inte samma sak ut igen utan står bara se här ovanför. Vecka 3 så har vi grejer, ekvationer och funktioner börjar. Vecka 5 så börjar linjära funktioner. Slutet på vecka 7 börjar andra grads funktioner. Kan man tycka, kanske vore schysstare om vi börjar med det första dagen vecka 8 istället. Och det kan vi fixa. Håll i det nu. Eller så här, det här kan man skriva ut. Får man en sån här förhandsvisning och jag ska fixa så det ser bättre ut när man får schyssta tabeller och sånt där, men principen finns här som sagt. Vad sa vi nu? Andra grads funktioner ska vi flytta ner en dag. Ska vi se. Då kan vi göra så här nu. Man markerar alla de grejerna man vill flytta på. Nu tänker jag markera en till. Och så kommer jag säga åt det här verktyget. Flytta ner alla de här lektionerna ett steg. Och den sista lektionen då försvinner. Och så kommer en tom lektion överst. Ska se. Push lessons down. Mack. Här.
Och då har det tryckts in en tom lektion här och de här andra har tryckts ner ett steg. Det kan vara jättefiffigt den dagen man upptäcker liksom att nej, men vi måste hålla på en lektion till med ekvationer och funktioner. Sånt händer ju faktiskt. Då får man ta liksom, okej, alla de här grejerna här. Vi tar och flyttar ner dem ett steg till. Vi tar med den här också. Då plockar vi bort den här extra lektionen. Push lessons down. Så ser det ut så här sen. Så kan man gå in och ändra just den här lektionen och säga... extra lektion med ekvationer. Linjära ekvationer. På det här viset. Och vi kan till och med länka den här till linjära ekvationer, tror jag. Linjära. Det där var nog den. Sådär. Så har vi lagt in en extra lektion här. Det finns möjligheter att... flytta saker mycket längre också, flytta både upp och ner om det skulle vara så att ett avsnitt faktiskt går snabbare än väntat. Så kan man flytta det också, ska vi se. Ja, kan man ange hur många steg man flyttar upp eller ner. Det låter jag bli just nu. Verktyg för att rensa lektioner om man tycker att den här lektionen ska vi inte ha så här längre alls. Clear. Så, tick, tick, så har de blivit rensade här. Och vi kan radera lektioner helt och hållet härifrån också. Det var det. Vi ska se, här nere också kan vi fortfarande lägga till fler lektioner för hand om vi skulle vilja. Det finns lite andra sätt att göra det på också. Ja, så funkar det. Om du har tankar eller tycker att det här verkar bra eller dåligt, saknar någonting eller tycker att någonting där var jättefiffigt, så lyssnar jag jättegärna. Skriv en rad på YouTube, en kommentar där, eller mejla mig. Jag har mejladress johan.falk@rudbeck.se. Alltså rudbeck med e.se. Det är skolan jag jobbar på. johan.falk@rudbeck.se. Bra skola förresten. Ja, tack för att du har lyssnat. Trevligt att ha dig här. Vi ses framöver. Hej då!